Litteratur till 16 oktober i kursen PDG 678, Johan Hartler. De pratar om slumpmässighet i boken, och här tolkar man då slumpmässighet som osäkerheten i utgången. Alltså inte slumpelement. Man kan då prata om tur kontra skicklighet. Vissa spel är bara tur. Sen finns det spel med slumpelement inblandade, men där det ändå finns en skicklighet som ger en procentuell chans att vinna. Med den procentuella chansen att vinna så skulle man här kunna tillämpa sannolikhetsläran som finns inom matematiken för att beräkna till exempel rankingsystem. Ta schack som ett exempel som inte har några slumpelement, och där har du en speciell ranking. Men om du då inför tärningsschack till exempel, så ändras ju sannolikhetsberäkningen för att vinna, och därigenom också utdelningen för en vinst i ett rankingsystem. Andra möjligheter till slumpelement, eller vad man ska säga så, det är ju från Neumann Games, typ sten, sax, påse, där det finns alltså en logisk matematisk slumpelement som grund. Och sen så har vi då mänskliga, dagsform, gissningar och så vidare påverkar oss. Fördelarna, om vi pratar tur då, det är ju att det ger ju en möjlighet att komma igen eller catch up, som de nämner i boken. Man ska kunna jämföra det här eller relatera till det som vi pratar om, logisk eliminering, att det sker ju inte lika tidigt i spel som innehåller sådana moment. För det finns ju alltid en möjlighet att slå sex dubbelsexor i backgammon och komma igen från ett omöjligt läge, även om sannolikheten är liten. Man motar eller stäver i bäcken för kontrollfreaks eller sådana beräkningsfreak som älskar att räkna, och det går då inte att analysera fram slutskedet i spelet på ett tidigt stadium. Skickligheten, de nämner ELO rating som är ett rent matematiskt samband och då ger rankinglistor baserat utifrån 1000 egentligen och uppåt, och beroende på hur stor rankingskillnad är mellan motståndare så ger vinst, oavgjort eller förlust olika bonus eller plus eller minuspoäng i rankingsystemet. Och det finns en enkel formel för att beräkna det. Här skulle man då kunna säga att om du skiljer 250 rankingpoäng så inom schack så är det då 80% chans att vinna för den som har högre ranking. Men om du inför slumpen med lite tärning till tärningsschack, så samma skillnad minskar då till 60% chans att vinna. Dold information. Ja, när du inte vet vad framtida game state innehåller, så blir det ett slumpelement. Det dyker alltså upp ny information, nya möjligheter under spelets gång. Det kan ge en känsla av att man är upptäcktsresande, att man utforskar spelet. Kanske spel som innehåller försvunna diamanten, för att ta ett dåligt exempel. Där utforskar du hela tiden var diamanter och pengar och bovar finns runt spelplan. Tillför överraskningsmoment. Det kan då som en gameplay-idé att vara en idé att man ska leta ledtrådar. Cluedo, Mystery of Abbey och liknande. Men det tillför också möjligheter att om man vet vad som skulle kunna tänkas komma i framtiden, så skulle man kunna på tidigt stadium
planera olika strategier utifrån vad som dyker upp. Vilket är lite intressant. Det här gör man inom backgammon. Om man har spelat en hel del, då har man olika strategier. Belöning, kostnad. Eller insats egentligen som kostnad. Den kan då vara både monetär, men det kan ju också vara i tid. Man ska då säga i spelet, som en insats i spelet, det kan vara att räkna kort. Det är ju någonting som man måste lägga mycket energi på. Inom sport, ta triathlon, det är ju insatsen, är ju hur mycket kan jag plåga min kropp under en tävlingssituation. Men i metagamet, så tar ju schack, då är du innan spelet, då pluggar du öppningar och lär dig dem utan till, så att de blir en del av setupen i spelet istället. Och inom idrotten så är det ju alla timmar på fysisk träning som man lägger ner innan, och inköp av utrustning. Cyklar ska vi inte glömma här för stora, stora pengar. Det var allt som jag skulle vilja ta upp idag.